Groddjur. Fascinerande liv på land och i vatten. Visste du att många groddjur lever både på land och i vatten? Det gör dem till några av de mest spännande djuren på vår planet. Många lever mest på land, men de flesta spenderar en del av sina liv i vatten. Exempel på groddjur är grodor, paddor, vattenödlor och salamandrar. Grodor och salamandrar. De kan andas genom sin fuktiga hud både i vatten och på land. Paddor. De använder mest sina lungor och kan inte stanna i vatten allt för länge. Groddjur har en fascinerande livscykel. De flesta lägger sina ägg i vatten. Grodägg skyddas av ett tjockt lager slem. När ynglen kläcks kan de simma och andas med gälar. Först utvecklas bakbenen och sedan frambenen. De får lungor och kan börja andas luft. Svansen blir kortare och till slut ser de ut som vuxna grodor. Hur kan grodor klättra i träd? Den rödögda trädgrodan lever i Sydamerikas regnskogar. Den spenderar större delen av sitt liv i träden där den äter insekter. Trädgrodan har klibbiga trampdynor som hjälper den att klättra. Hur skiljer sig grodor från paddor? Grodor och paddor liknar varandra, men de har några skillnader. Grodor har slätare och fuktigare hud, hoppar fram. Paddor har grövre, torrare hud, krävlar fram. Paddor lägger ofta sina ägg i långa strängar, medan grodor lägger dem i klumpar. Vad är en eldsalamander? Förr trodde man att eldsalamandrar kunde leva i eld eftersom deras kalla kroppar kunde hålla hettan borta. Det är förstås inte sant, men de kunde ofta ses krypa ut från stockar som lagts på brasan. Groddjur har olika metoder för att skydda sig mot fiender. Gift. Vissa starkt färgade groddjur producerar gift som varnar rovdjur. Kamouflage. Andra smälter samman med omgivningen och blir svåra att se. Uppblåsning. Vissa grodor och paddor blåser upp sig för att se större ut. Överleva minusgrader. Vissa grodor i Nordamerika har antifrysvätska i blodet och kan överleva ner till minus 8 grader. Barnmorskegrodan hanen bär äggen kring sin kropp tills de kläcks. En mexikansk salamander som aldrig utvecklas fullt ut och behåller sina gälar hela livet. Groddjur är verkligen fascinerande varelser med många spännande anpassningar.